När jag på 90-talet ägnade mig åt det som jag tyckte bäst om just då, det vill säga kirurgi och traumavård, så upptäckte jag att vi i vårt initiala omhändertagande, framförallt trafikskador, inte nådde hela vägen fram. Vi behövde ett väldigt snabbt omhändertagande och vi var otränade på detta. Tillsammans med några kirurger så sneglade vi lite grann på flygets sätt att arbeta i team. De hade en modell som hette CRM, Crew Resource Management. Vi tog in den metoden och gjorde en egen variant, startade teamutbildningar en vecka per år. Det är 35-tal olika team med 6-7 olika funktioner fick träna på fiktiva patienter. Patienter var medicinstuderande som hade världens halabaloo när de fick vara patienter. Den här modellen har vi kört i många år. Vi utvecklade den med hjälp av den här och fick en väldigt bra funktion i det här sättet att arbeta. Några av våra medarbetare tog idén vidare, tillämpade video. Vi tog in en docka, en så kallad sån här fiktiv robotdocka som kunde simulera och gjorde oss av med våra studenter visserligen. Och utvecklade idén, vi tog in det i vår egen innovations- och utbildningsdel. Efter en tid så ansökte två av de här medarbetarna via vår innovationsluss att få utveckla idén ytterligare, att få gå vidare. Och jag fick reda om det på det som nytillträdd landstingsdirektör skulle skriva på ett fribrev och ge dem förutsättningar att jobba vidare med idén. Min första reaktion var primitiv. Fan, har de stulit vår idé och tänker kommersialisera den? Och förmodligen sen också sälja den tillbaka till landstinget med dubbla priset. Sen tänkte jag efter en stund till. Vad har hänt med vår idé? Den var inte helt unik. Jo, den hade blivit kvar på vårt sjukhus. Vi hade haft några studiebesök. Den hade inte haft jättestor spridning. Här var ju en potential. Potential både för att sprida det här arbetssättet, utveckla det vidare. Men också att alltså så här, kommersialisera det hela. Det var en introduktion till ett sätt att se på innovationer. Min uppgift som sagt, det var ju att försöka beskriva hur vi tänker outside the box. Vilka utmaningarna och vilka fördelarna. Och det korta svaret är att det är utmaningarna som är fördelarna. Det ingick lite grann i vår titel också. Ständiga förbättringar är en självklarhet. Det är en sån stor självklarhet att vi för några år sedan var tvungna att skriva in den i vår värdegrund. Att vi skulle jobba med det varje dag. Att vi hade två jobb. Dels att göra jobbet men också ständigt utveckla oss. Och det fortsätter vi att jobba enligt. Landstinget har ju ett tudelat helhetsansvar när det gäller innovationer. Dels för regional utveckling men framförallt för vårdens egna innovationer. Och det är det här senare som jag tänkte uppehålla mig lite granna. Med 10 000 medarbetare så har man en enorm potential. Nu tog jag i här. Det är lätt att växa till man står på scen. Som länets största arbetsgivare så har vi ett stort ansvar. Och hur tar vi vara på det ansvaret, den här potentialen? Vad krävs för att skapa ett innovativt klimat? Ja, detaljstyrning är ju helt förödande för då hamnar man snart in the box. Och så gör vi som vi alltid har gjort och så kommer vi inte vidare. Sen kan vi diskutera om det är tryggt att vara in the box eller utanför. Det uttryckte Erik rätt elegant i morse. Och vad krävs då för det här innovativa klimatet? Jag tänker att vi som arbetsgivare ska skapa förutsättningarna och inte detaljstyrningen. Och i förutsättningarna ingår att bygga kultur, att skapa struktur men också att stimulera drivkrafter. Det är några av de viktigaste hörnstenarna. Så jag börjar med det sista, drivkrafterna. Och här tänkte jag bara kort citera några visdomsord som inte så märkvärdiga som fick höra för ett par månader sedan när jag hörde John Nosta. En respekterad, ska vi kalla honom för e-hälsotankesmed, som uttryckte sina tankar här i en trädgård i Almedalen om framför allt e-hälsa och medicinsteknisk utveckling med patienten i centrum. Han sa, we have to start with the why. Alltså, varför gör vi detta? Återkomma till för vem? Vem är det som ska ha nytta av? Vem är slutkunden? Och det är ju som vi hörde, det är ju nästan alltid vår patient. Det är brukaren, det är en anhörig i överförd bemärkelse ibland. Så är det befolkningen. Så målet är att förbättra vården och det är drivkraften. Och det hörde vi Anders Lundberg uttala väldigt tydligt i morse också. Det som ligger outside the box, det är ju att vända våra utmaningar till våra fördelar. Och vilka är våra utmaningar? Ja, långa avstånd
gles bemanning och en åldrad befolkning i inlandet. Det är vi väldigt duktiga på i Västerbotten. Så det är en utmaning. Men det har också varit en kraftig drivkraft för oss att ha ett långsiktigt utvecklingsarbete, framförallt på det som vi kallar för telemedicinska området och som numera grupperas in i området vård på distans. Det startade med att koppla ihop primärvården med specialister på sjukhuset för att få stöd i direkt diagnostik eller omhändertagande av patienterna på distans. Men det har nu kopplats ihop med alla medverkande i vårdkedjan där alla finns uppkopplade i olika sekvenser, i olika sammanhang, och vi jobbar oförtrutet med olika metoder. Och det här kommer Thomas Molén att gå in lite mer i detalj på senare. Vi har en intern tankesmedja, en av flera, och en av dem ligger då i glesbygd i Storuman, där Glesbygdsmedicinscentrum har uppgiften och möjligheten och förmånen att få testa idéer, verksamhetsutvecklande idéer där vi kopplar ihop teknik och nya sätt att arbeta och pröva det i liten skala på en glesbefolkning och med de svårigheter som finns där. Och sedan beforska detta, sprida det och sen förhoppningsvis får de här idéerna växa. Peter Berggren är chefen där. Han säger nu rural medicine goes to town. Det betyder egentligen att det som man tar fram där i den lilla skalan har mycket större potential att utvecklas i de stora städerna och i tätbygd. Därför att då multiplicerar man med antalet patienter och så kommer den stora nyttan till det. En annan viktig drivkraft och stimulans, det är vårt nära samarbete med universitetet, det är den akademiska miljön som har som sitt levebröd att hela tiden sträva framåt. Och i den här samverkan, i den här miljön, så har vi en otrolig förmån att i Västerbotten hela tiden flotteras. Inte bara i Umeå, utan den här akademiska tanken, den har i alla fall landstinget en uppgift att sprida över hela länet. Men hur ska vi då skapa en struktur för innovationer? Innovationer låter sig inte låsas in, det är inte en byggnad. Det är människor som kommer samman, men det är också människor med olika idéer som uppstår vid olika tillfällen. Dels har vi vår verksamhetsutveckling ute i vården där vi har våra egna förbättringskonsulter, memeologen som tar tillvara idéer, sprider dem internt, utvecklar dem och stöder dem. Vi har också en enhet på vår verksamhetsutvecklingsstab, en enhet för e-hälsa som bygger vidare på den telemedicinska traditionen och utvecklar det som vi idag kallar ett väldigt vitt begrepp, e-hälsa, i alla dess aspekter. Vi har en testyta för life science och medtech som är bland annat vårt centrum för medicinsk teknik och deras FoU-avdelning där det finns ett väldigt fint samarbete mellan verksamhet, forskning, medicinsk-teknisk innovation. Vi har alldeles nyligen också fått ett stort projekt godkänt via Vinnova med pengar, möjligheter och i NOD med flera andra universitet och Tekniska högskolan så får vi i området MedTech for Health möjligheten att skapa ett nytt arbetssätt för att ta fram, att implementera och utveckla medicinsk-tekniska innovationer i vården. Jag har nämnt innovationsslussen tidigare. Det är ett sätt att tillsammans med Region Västerbotten med våra medarbetare tanka ihop idéer, driva inkubation, entreprenörskap, i bästa fall kanske eget företagande med idéer som man får på sin egen arbetsplats och förädla dem vidare. Det är min förhoppning också att det regionala innovationsrådet ska bli en sammanhållande kraft som både håller samman, som ger de tydliga inriktningsbesluten och samordnar alla våra goda viljor på universitet, landsting och inom regionen tillsammans med våra inkubatorer, Umenova till exempel. Det sista har sparat till sist, och det är att bygga kultur, för det är det svåraste. Vi har en bra förutsättning, eller hade vi inte det? Alltså jantelagen är ju per definition, tror jag, har den fötts i Norrland och kanske i Västerbotten. Traditionellt ett gammalt fäste, men vi har alldeles nyss, det är inte alls sant. Nej, det är en myt som vi gärna odlar. Och i själva verket så tror jag att det är precis tvärtom. Vårt avstånd till Stockholm är inte heller förödande. 55-60 minuters flygresa. Det är ungefär den tid som det tar att i rusningstrafik nå hem till Åkersberga från city. Så att vi har en fördel. Sverige är inte avlägset på det sättet.
Nej, kulturen nu ställs inför nya utmaningar. Det är den dörr som öppnas när det inte längre är fult, utan det är faktiskt fint att komma underfund med att ska samverka med våra alla partner, inklusive näringsliv. Vi kommer höra mer om det alldeles strax. Men också då att vi internt bygger vår egen varumärkesstrategi på att utvecklas, att sticka ut, att våga vara djärv, vilja mera, att vara duktig. Det är inte en belastning för en medarbetare, det är en tillgång. Så jag avslutar som jag startade, för att skapa innovationer. Våra utmaningar, det är vår fördel.